Vi sover. Vi ska upp jättetidigt imorgon och så ska Ja. vi gå i skolan och så ska vi hitta på massa busiga Ja. saker. Ja. Jättekul ska det bli. Godnatt, Hejdå. Sokka. Godnatt. Olle, Ah! befinner vi oss? På en buss. Och vart är vi på väg? Till skolan i Järpen. Tatueringstid. Va? Stövigt. Ska du tatuera dig? Jo, en kuk i pannan. Nej men hallå allihopa! Gissa var vi är! På lokalen igen! Gangster, han landar den. Ja, du har den, du har den. Du har den, du har den. Du har den. Fan vad läskigt! Vad är det för? All eyes on you. Filmar! Mirror, mirror. Det är sista tricket för idag. Och Edvin hoppar högt. Och han gör dubbel leg go! Och jag går ner så. Vi är redo att dra hem. Jävla kolla maska. Nu är det basta. Ja. Kom. Häng med. Så Va? Lägger du på ryggen. Är det typ för att man ska spänna för att den vibrerar? Ja, det ska aktivera fosterna. Det är egentligen bara skit. Det finns ingen vetenskaplig bevis på att det ska göra. Jo, det kändes ju skitbra. Run. Ja. Jag försöker. Det är så jävla svårt att hålla. Det är bra på dig. Åh, jävlar! Röst, Fabian. Nej! Kom! Du måste vara!